Jag är tillbaka. Sveriges mest behagligaste röst. Som ni hatar att älska. Vi har skapat många minnen tillsammans. Och nu är det dags att skapa nya. Genom att roasta de nykläckta. Nej men alltså herregud, vad är det för röst jag har då? Ni har väntat länge på att se mig i rutan igen. Kan ni inte hitta mig nu här inne? Jag vill inte ha tjej. Och nu är tiden äntligen här. Ska jag sitta här? Så, jag tycker att det ser bra ut kanske. Ja, ska jag sitta på puffan? Nej, jag vet inte. Men det är bättre eller? Jag tror det. Ja. Ja. Jag vet inte, det kanske inte alls. Nej, jag kände... Ta den där jävla stolen. Jag tar puffan. Så. Och du tar datastolen. Ja, exakt. Så, nu har vi bestämt oss, herregud. Så där vill man ju sitta. Ja, jag kommer också sitta, du vet. Det här är bra, men det här är bra. Och så har vi bara... Hej allihopa och varmt välkomna tillbaka till min YouTube-kanal. Kaffekanal. Diana är här som gäst, känner er hedrade. Jag bor du också. Jag känner mig faktiskt hedrad. Jag kände att du har en del att säga kanske, så här. Förhoppningsvis har du det. Har du sett sista avsnittet? Jag vet. Det var kul om du inte har gjort det. Jag tror typ att jag började kolla på det, men jag kollade på 10 minuter, sen var jag tvungen att dra. Så jag tror inte att jag har sett det. Jag tyckte bara att det var ett jävligt fartfyllt avsnitt för att vara sista. Men det är ju bara förmodligen för att alltså, ett ex kom in liksom, i sista stund. Så det är ju lite annorlunda. Hon brukar komma på slutet, Anna-Lisa. Och det är ju Anna-Lisa som kom. Precis, men hon brukar inte komma så här sent. Väldigt sent. Jag har inte jättemycket mer att babbla om egentligen i det här avsnittet. I och med att det är final så ska vi liksom hoppa in i avsnittet nu direkt. Ni får gärna kommentera under i kommentarsfältet vad ni har tyckt om den här säsongen, för jag vill veta. Jag tycker inte att den här säsongen har varit skitbra. Och jag är beredd på att hålla med dig faktiskt. Ja. Jag gav första avsnittet. Okej, om jag ger dig lite chans. Och sen typ efter fjärde avsnittet så sa jag ju till dig. Jag bara, kommer det hända något? Ja. Jag kommer inte vilja. Jag kollar ju bara på att du sa det liksom så. Det är så här, varje säsong ser ganska lite jag vet. Bra. Och sen så försvann hela typ så här, det som kan kanske charma lite eller göra det lite mer nice filmmässigt där, att man är utomlands också. Ja. Och det var vi ju inte. En grej som jag har börjat faktiskt har suttit och snackat om, det är faktiskt redigeringen. PH. Ja. Alltså den redigeringen, den är brutal. Alltså ja, det är jag så... Men om man, ja, jag tänkte på det, det igår också. Det är så bra. Det är nästan så att det är på gränsfall till lite för mycket. Lite på gränsen där. Exempelvis, det är inte så mycket redigering liksom. Det är mer klippning och tid. Exakt. Men nu ska vi njuta av det sista avsnittet. Spännande. Allt gott har ju ett slut, mina damer och herrar. Det brukar säga varje gång när vi sitter här i 24 episoden. Och nu är den här säsongen slut, men... Gråt inte över det. Det kommer komma massa roliga videos. Gud vad spännande. Ni fem kommer att lämna innan frukost imorgon. Boom! Alltså, alla kommer försvinna. Sitt ner i båten! Sara är stark! Du är inte gå ner till trädgården. Du har en överraskning som väntar. Oh! Ja, alltså, jag kör en liten. Du är upp till sviten, du har en överraskning som väntar. Så du skillnaden på Sara? Ja, jag vet. Du kan gå ner till trädgården, ligger en överraskning. Och du kan gå upp till sviten. Du har en överraskning som väntar. Man såg den direkt. Det är verkligen en alltså, jag dog för den där. När du ligger där. Och det är massa ljusslingor. Det var så jävla fint. Alltså, jag blev tårögd. Ja, det var alltså, jag blev så tårögd när jag såg det. Det var så vackert. Det var fint. Du kollar mycket på mig. Hon har ganska dålig attityd tycker jag. Det här börjar bli tragiskt. Ja. Stackar. Oj, dark. Ja, oj, nu är det drama. Oj, ja. Det klipps rätt in i det här. Det jag säger, för jag ser det här med öppna ögon, för jag är smart. Hon vill inte vara tillsammans med honom. Han håller på med sin skit att han ska gå här, sen går han här, sen går han där, sen går han där, sen går han här. Det bara vilseleder dig. Det får dig från ditt mål. Du har ingenting att hämta där. Alltså, du har inte det. Och grejen är så här att nu att du förstår mig är underbart, liksom. Och det var bara det jag ville säga. Ska vi prata nu? Stelt. Så vi kan avsluta det. Bro, kolla. När Matilda kom in, du sa att jag hade känslor för henne och den biten. Jag respekterade det. Jag flörtade inte med henne. Nej. Nej, det gjorde jag inte. Nej. Nu när mitt ex kommer in, då är det helt tvärtom. Du så här, du var flörtig på ett sätt. Och vem har jag intresse för på utsidan? Ja, men det spelar ingen roll vem du har intresse. Jo, det gör det. Men på sättet du betedde dig, brorsan. Alltså, i mina ögon, det var inte bara i mina ögon. Jag till och med en flickade in bara, bro, glöm inte bort sig Josefin Kvist. Tjena. Hallå ja. Så ni bara käka typ. Som fan. Jag ser det. Ja. Du har typ glöd i ögonen va? Alltså jag flörtar inte, jag bara bjuder in. Så du är gänget. Men ursäkta, vem är han? Adde. Vem är han? Så ser man att han sitter och du vet så här, verkligen vill döda med blicken för att han frågar, är du taggad? Men det är också så här, de är vänner.
vänner. Jag tycker det är så alltså, sjukt. De är ju vänner, jag fattar inte vad fan alltså, jag menar tänk på allt han har gjort. Ja. Och nå, jag, det, jag, alltså, jag tycker det är helt sjukt hur, alltså, jag, sjukt tycker jag. Nej, du förstår inte min vinkel överhuvudtaget. Jag kommer inte ge med mig på det här. Lägg fram dina fucking... Vadå lägg fram? Vadå, håll käften och fucking lyssna istället. Ja. Det är det jag har haft respekt mot dig. Jag har haft respekt mot dig. Du har inte respekt där uppe. Punkt slut, bror. Oj, jag kanske har snackat med Anna-Lisa några sekunder. Oh, vad farligt det var. Ah. Jag skulle aldrig hålla på med Anna-Lisa. Jag har klickat med Adde. Men han, alltså, han är inte klar i sina tankar för... Fem fucking öre. När jag försöker klicka med henne, det är för att för hon sa, hon bara, ah vad det är stelt, ah vad det är stelt. Och så sitter jag bredvid henne för att hon ska känna sig bekväm och välkommen. Det spelar ärligt talat ingen roll om det har varit du, har varit jag. Det spelar ingen roll vem. Det handlar om att du var den som syntes mest att du välkomnade Anna-Lisa hit. Och då blir det att Adde automatiskt tar illa upp. Det hade varit jag, han hade känt exakt lika fucking dag mot mig. Jag skulle aldrig ens överväg och röra. Men det är det här som är så jävla skumt, att det blir sån här scen kring att en annan människa välkomnar Anna-Lisa. Men jag vet inte, det är så mycket jag vill säga som jag vet, jag vet inte ens vart jag ska börja. Och man vet inte hur man ska lägga fram det. För det är så sjukt beteende att bli så här och sen ändå vara så här. Men det jag tycker är sjukt, det är så här, okej, okay, han sitter och håller på så framför hans nya fling. Exakt, hon sitter bara där. Han sitter och bara liksom, okej, okay, alltså, wow, han hade varit jag där, ja. Du vet, jag förstår inte hur man heller som... Nej, för det är också så här, jag hade fått jättedålig magkänsla om jag vann, jag sa, ah, vad kul, är det så här du reagerar av att en killkompis vi pratar med dig. Exakt. Som du har sagt att du inte ens vill vara med, men sen vill vara, du vet. Det är jättekonstigt. Jätteweird. Hon har också extremt sagt här, när ni var på samma klubb. Du försökte prata med henne och då gick hon därifrån. Har du träffat på en klubb? Ja, vi har träffats på en där en gång. Förlåt, han inte. Han försökte prata med dig. Sen så känner jag så här, vart är din respekt mot mig? För att jag ändå respekterar dig. När Matilda kom in här. Jag har alltid sagt så här, det här är hans känsliga ex. Tror du att jag... För det första, det där stämmer inte. Det där stämmer absolut inte. Och jag har aldrig sagt att du har försökt gå fram till mig. Jag till och med gick förbi dig och vi gjorde en sån här. Och sen var det verkligen ingenting mer. Han har varit trevlig, han har inte ens försökt ragga på mig. Så varför sitter ni här som jävla koja? Som töntar och diskuterar på chatten och diskuterar om mig. Oh my god, vad kul. Säg, lägg inte ord i mitt mun att jag har sagt att han har försökt ragga på mig. Jag och Marcus har aldrig... Det var exakt det du sa! Det var exakt det du sa! Du fucking lögnare, bror! Och så säger du att du inte aktar era ord. Vad ska de akta sig? Men sen du som sitter och snackar så mycket skit. Ja, jag snackar så mycket skit om dig. Ja, det gör det. Jag sitter där uppe och hör till varenda jävla ord. Oj. det där ansiktet aldrig gav, ni ser det. That's the moment you knew you fucked up. Alltså det är verkligen det. Men de två började storbråka, alltså det var en örfyr och grej som kom från en vallavett som flög alltså. Är det sant? Ja, men jag hann typ inte se det än, så jag hörde bara att det skrek så kom jag upp från synktet. Okay. Jag hann ju släckta mig och sen så tror jag att de kallade på mig så jag stack liksom. För jag sitter ju inte där under diskussionen. Nej. Men jag tycker det här är sånt här, jag tycker det är sjukt hur... Han som har hållit på så som han har gjort hela säsongen. Men det är han som också gör en scen. Ja. Det är han som gör en scen. För Marcus var ju bara trevlig. Ja. Så hade det varit stelt. Okej, hej, är du taggad på att festa? Åh, oh, gud liksom. Det hade kunnat vara ganska painfulness som Anna-Lisa sa i förra avsnittet. Hon var liksom, jag vill inte diskutera, det är redan pinsamt som där. Det börjar bli tragiskt att säga. Och det är så här, det är ju redan pinsamt som där, så varför göra det ännu värre? Alltså det var ju redan tragiskt för 3 säsonger. Ja, typ. och där är jag så här, vi alla förstår ju att Anna-Lisa får fruktansvärt bra betalt för att gå in och göra det. Ja, alltså, ja, ni som inte förstår det. Sen så tycker jag också att det är sjukt att hon faktiskt fortfarande utsätts sig för det. För det är jättehemskt att se, det är det. Alltså, det är även om man kan garva lite såhär när man tittar på när de skriker, så är det verkligen såhär. Jättehemskt. Det är skithemskt. Det är skithemskt att allt deras förhållande gått igenom och behövt vara liksom någonting för offentligt. Och så pass många år. Jag hade inte fixat det. Nej, jag hade absolut inte fixat det. Det är, så Anna-Lisa i person är jävligt stark som ens klara av det. Jag hade aldrig klarat 5 säsonger sådär. Mm. Och bara gång på gång på gång. Nej, men hon är ju liksom, det blir ju sådär när man är fest med en annan människa. Alltså såhär, det är ju för hemskt, men
Jättehemskt. Ja. Ja, vi fortsätter titta. För det är inte du, va? Kom nu. Nej. Bror. Andas. Det sjukaste är att alla är på Anders sida. Varför är alla på Anders sida? Alla är på Anders sida jämt, varje gång. Att de bara Abba. Man bara tyst, Adde, lugn. Man bara alltså. Jag tycker det är så konstigt. Men det, han får alltid varenda så. Ser ni alltså vad fan? Elin i alla fall chans som går med Anna-Lisa. Men alltså du vet såhär, vad fan gör ni här? Var vi sitter? Ja, det är en fråga till dig. Åh, vad fan är jag? Vart är jag? Anna-Lisa är helt respektlös. Jag är besviken på Anna-Lisa. Jag trodde verkligen jag kunde lita på Anna-Lisa. Men jag känner nu att det är over totalt alltså. Jaha, vad var det innan då? Vadå, så det är over totalt? Vadå, du menar att du hade... Det är det här jag menar, det är det här som är så jävla sjukt. Fan, det var inte meningen att bli så här arg i sista avsnittet. Nej, men jag kan inte hålla mig för att jag blir så jävla arg på det här. Och sen... Det stör mig nog så otroligt mycket också att alla så här... Nästan abba och... shit, abba, lugn. Vad hemsk hon är. Man bara, va? Ja, för och sen dagen efter sitter ju... Vem fan var det som satt och sa... Eller nej, sen senare, kanske nu de visar det. Det var, han typ sitter ju bara, jag kan inte med det jävla fucking psykopat. Det där såg jag på en arm. Man bara, vad fan sitter det? Alltså, sitter, och säger sitter inte han och säger att hon är golddigger? Jo, det är sjukt att säga. Men jag tycker att det är jättekonstigt att han sitter i tv efter en sån här säsong där han har på och du vet, kollat på och haft en fling och nästan kär i Agnes. Ja. Och bara, hon har så jävla respektlös mot mig. Då bara, va? Vad har hon gjort? Hon har varit inne i 2 timmar. She left you cold. Hon vet om att det är så svårt för dig att släppa den här liksom. Så bara leker hon med dina känslor så. Vad har hon gjort? Vänta, va? Lek hon med, vad har hon gjort? Du som var där, har hon klippt bort någonting? Alltså, för vad har hon gjort? Nej, ingenting. Hon var bara väldigt så här, hon ville inte ha en jävla diskussion egentligen. Nej. Det var det enda vi alla märkte. Men det var ju typ omöjligt för hon inte hoppa in i en diskussion heller eftersom att hon släppte in det. Ja, blir ju såklart. Så här, jag fattar ju att hon vill inte bli så arg som hon blir. Det är skitsvårt också för henne, men så här, she left you cold. Ja, hon skällde ut honom rejält. Ja. Det drogs upp det ena och det andra såklart i den här diskussionen. De har klippt bort mycket, för mycket handlar om det som hände hemma. Men hon har ju också sagt att hon inte vill prata. Mm. Hon skrek en del sjuka grejer till honom den kvällen, det gjorde hon. Hon, alltså så här, förlåt, men jag tycker med all rätt, alltså med all rätt. Hon fick ju höra på utsidan vad han gjorde hela tiden. Mm. Så hon sket ju honom till slut också. Så att jag misstänker ju att det var mycket mer mellan dem än vad de alltid säger. Jag skulle inte bli förvånad. Jag skulle inte heller bli förvånad. Nej. Och sen ska han, som man säger, bevisa. Han säger hela sången att han ska bevisa någonting. Men lite så tänkte man, för att jag såg när Sara typ såhär, Adde har bevisat genom att inte ligga med någon. Ja. Förstår du? Men för varför ska han ändå, varför ska han vara med i program och bevisa någonting för någon? De bara är vänner. Det är jättekonstigt. För det är såhär, han behöver inte bevisa någonting om de bara är vänner. Nej, precis. Så att där har man plussat ihop en och två. En och två. Ja. Det förstår du. Ja, kommentera jättegärna vad ni tycker om den här situationen. Vi vet ju att den är tröttsam. Det tycker vi alla, men jag vill ändå veta vad ni tycker. Vi vill se Anna-Lisa i början. Ja, fuck det här. Så liksom. Vad fan är det här? Det är det här jag har väntat på. Jag har pratat om Anna-Lisa under hela semestern. Jag känner att jag har krigat för henne. Och hon ger inte mig samma respons tillbaka. Gud, jag har ändå känt att jag har varit ärlig här inne. Va? Stämningen vid frukosten var väl... Där är liksom något ex som ser två som någon vill vara kär den andra. Vet inte vad den vill. Någon... Ja, alltså det, men det där frukostbordet är för sjukt för mig. Ja, no, för alla. Fuck you, din jävla trötta, äckliga panda. Stick härifrån! Åh, herregud. Alltså, nej, men jag orkar inte. Det kan vara så. Agnes och Anna-Lisa, nu ska vi iväg på dejt. Nej, fy. Nej, men självklart så ska väl jag, Anna-Lisa och Adde gå på en liten dejt tillsammans.
Oh, nej. Ja, nej, men det kommer bli jätteroligt det här. Yeah. Att jag ska på dejt nu med Agnes och Anna-Lisa, den är jävligt jobbig. Alltså jag får alltid såna här tragiska dejter. Jag kommer sitta helt tyst på den här dejten och oavsett vad. Jag kommer inte säga ett ljud, jag kommer inte ens göra det vi ska göra. Jag kommer bara existera. Min fucking broder. Jag skulle vilja sända med dig på dejt på Gud. Du var hey shit alltså, hur känns det då? Adde, Agnes och Anna-Lisa ska på dejt. Alltså, ska jag skratta eller ska jag gråta? Det här är ju bara upplagt för kaos och så. Efter igår, jag har tappat noll respekt för henne. Men förlåt, alltså visst hon har blivit sårad, jag fattar det, jag köper det. Men var det större människan och... Alltså hon kan ju gå ifrån så mycket bättre. Jag fattar inte, vad har hon gjort? Jag fattar inte. De tar Addes sida för de har hängt med Adde i flera veckor. Det är bara det handlar om. De kan inte ens förstå hennes känslor. Förstår du? Det tycker jag är hemskt. Jättekonstigt. Alltså jag köper hela grejen att de har blivit buddies. Men jag menar, jag kan ändå, även om jag hade varit bästa vän med Adam efter 3 veckor inne. Mm. Och en tjej kommer in och bara mår skit och är frustrerad över någonting för att det här exet då är efterbliven mot henne. Då hade jag nog förstått tjejen, även om jag kände henne. Det här, jag tycker det, jag har jättesvårt för det här. Mm. Eller är det jag för grov? Nej, du är inte alls grov. Alltså, jag tycker inte alls att det är nice utav henne att sitta så där. Men jag tycker det är jättekonstigt att säga det. Får bara sitta och säga att Anna-Lisa var den större personen. Det är väl lite där hon är. Hon har ju sagt flera gånger. Jag vet inte, alla i den här säsongen verkar ha sovit under en sten. För alla påstod att de inte visste någonting där inne. Om vad? Om Addes förflutna och hur han har varit. Snälla. Jag menar det. Snälla. Oj, jag har missat det. Ja men tack. Snälla. Jag visste ingenting. Men nu får folk ge sig. Alltså det är lite såhär, jag har ställt upp ex och jag vet inte vem Adde är. Det visste jag inte. Han har varit med varenda fucking säsong. Jag vet inte vad jag ska tycka. Folk snackar skit i. Alltså det behöver vara att jag är 100%. Du vet, call the bullshit. Anna-Lisa är ju som lite chihuahua. Hon kommer hugga. Agnes är ju den personliga psykologen här inne. Och Adde är bara liksom, han bara är Adde. Så det kommer att vara drama is gonna happen. Gud vad sjukt alltså. Gud vad, du vet det där. Hur kan man inte? Agne är så Adde fint. Jag blir jätteirriterad. Jag kan inte gå på den här dejten alls. Det fattar man ju. Alltså, ja. Jag förstår inte vad... Jag bara slösar i på tid. Alltså exakt. Jag tror att hon kände faktiskt, ja, och jag tror också faktiskt på riktigt att hon bara så här, alltså du vet, give me the fucking money, I'm out. Alltså hon vill ju inte ens, nej, alltså, tänk dig varför, egentligen lite smått förnedrande också. Bara okej, nej men nu ska jag på dejt med mitt ex och hans nya fling i huset. Alltså jag kommer ihåg min situation när hon kom in och jag och Adde hade dejt. Alltså vet, jag hade så ont i magen när man vet såg att framför det var så här, wow, och så nu bara kommer en padda bara, ja, ni ska på dejt. Va? Ja. Varför är de så taskiga på henne? Ja, alltså det är ju det, men samtidigt så här, de tänker väl typ content. Men så här, innan ni också säger, ni kommer bara, Anna-Lisa, varför sätter hon sig ut för det här? It's only fucking money, I'm telling you, bro. Mm. It's only money. Hon gör inte det här för att hon vill ha det i alla fall. Nej, hon vet ju redan det här laget ju. Ja. 100%. Hon fick ju reda på det. Men samtidigt, jag kan typ inte bli arg. Jag kan inte bli arg på henne. Sen kan jag bli frustrerad på henne för att hon utsätter sig för det. För jag minns att jag sa till henne på utsidan också att vi sa det ganska, alltså så här, för vi alla tre hängde ju mycket innan vi skulle in. Men vi sa ju också det innan. Jag minns att jag vet inte vem jag pratade med, men vi sa bara nej, du borde inte. Nej. Alltså det borde vara en större och skita i det. Men sen fattar jag, alltså så här, pengar är pengar. Så är det ju. Alltså så alla hade gått in för den summa som hon fick för ett dygn. Det vet jag. Alltså med tanke på den lilla alltså hon var inne kanske bara 24 timmar. Hon fick bra betalt liksom. Gud ja, så sett absolut. Men är det värt det? Jag vet inte. Jag skulle, alltså efter femte säsongen, nej, jag skulle nog inte gå. Jag hade nog inte heller gjort det. Nej. Men jag vet inte, någonstans så backar mitt hjärta henne alltid i de här situationerna. Och ni får tycka att jag har helt fel. Det här är mina åsikter, det är hans åsikter. Ni får tycka vad ni vill, men jag vet att många av er, för jag har sett, jag har ju läst vad folk skriver. Ja, men varför gör hon det då? Varför gör hon det då? Bla, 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 bla. Men jag fattar inte ens hur man kan bli arg på henne längre. För det är så här, hon går in... Hon vill ha trevligt, hon vill ha kul. Det är han som han låter ju inte henne ha kul. Nej.
Det är ju det som är så grejen. Det där jag tycker det blir fel när hon bara så här, vet du vad, det var fanns, hon sa ju att hon gick ifrån rummet för att hon inte ville ha diskussion, nu är vi här, vi vill här, inte. Och då är det ju alltid han som går till henne. Mitt hjärta tillhör dig och bra. Men ändå så här, och jag sa det, jag sa det till henne på att vi hängde på ett hotell innan i 2-3 timmar innan vi skulle in. Jag sa det också, jag bara, ge inte honom det. Nej. Ge inte det så här, det är klart du har all rätt i världen att bli upprörd över saker, men ge inte honom det. Men vad man har sett, hon ger inte. Jag tycker hon har skött det jättesnyggt. Jag vet jag inte tycker, vad andra tycker. Jag tycker också det. Alltså där man har sett så tycker jag att hon har skött det väldigt bra. Verkligen, verkligen. Väldigt, väldigt bra. Och det är förmodligen också för att hon ändå känns att hon har Sara där också. Såhär, hade hon inte haft Sara så hade hon varit jobbigare. Det hade varit skittufft. Tror du att de är sånt här par så att de har haft det säkert skitbra utanför? Sen så får de den här grejen, okej, vi ser programmet igen. Och där fuckas allting. Men utanför... utanför bubblan kanske det här det måste ha varit så. Det måste ju vara så. Det måste ha varit så. Så i bubblan fuckas det, men utanför då är det skitbra. Man vet inte. Alltså jag har jag tror att det är... alltså, Adde går in i en sån sjuk karaktär när han gör det programmet. Och det får man inte heller glömma bort. Alltså så här, för att även om Adde är som han är, så för mig börjar det bara bli så här mer och mer tydligt att de få gångerna jag har träffat han privat efter säsongerna, så han är ju inte som han är i huset. Han är faktiskt inte det. Jag vet inte om det är det som förstör eller att, alltså så här, jag vet inte, för man kan ju aldrig veta hur de har haft det hemma liksom. Det är ju, nej, gud, umgås man ju inte med dem. Men det känns ju ändå som att man kan inte vara kvar med någonting så pass länge om det inte är bra. Nej, förstår du, jag vet inte. Jag vet inte, hoppas faktiskt ändå att de har Ja, jag med, verkligen. Ingenting för det. Det här är bara så här, återigen, jag behöver gå på en trött dejt med honom och prata om. För han kommer vilja prata och jag har inte lust att prata med det. Jag är allt för henne, bror. Gör du? Fine, jag håller på med Agnes. Jag står fast vid det. Men det spelar jättestor roll. Visa att den här respekten att inte ha sex med honom. Åh, vadå respekt? Vad är det för respekt? Vad är det för respekt? Alltså, va? Och där har man också ganska bra och tydligt. Han fattar inte. Typ såhär, ja men förstår du. Okej, men varför har han visat respekten om man förstår du? Det har lite sammankoppling allting, tänker jag. Att det är klart det har varit... Det räcker inte med vad du tror att du har bevisat. Jättekonstigt tänkt. Alltså jag hade stört mig mer på om du... Typ hade känslor. Ja, man hade ju bara såhär, ligg med mig fan du vill, men går du och blir kär, då är det ju helt annorlunda. Ja, fan alltså. Allt det kommer ju snacka nu på låt. Eller tror inte. Men jag kommer inte snacka med han. Nej, jag vet, men låt han snacka, låt dem. Nej, men vad ska jag? Ska jag bara sitta där och kolla på? Ja. Men fucking ny med bara. Men Adel lever typ i sin egna fantasiva där han säger, ja men jag är inte den här människan utanför, men det är han också. Så att han är så här, han bara kommer bort förklaringar, han förstår inte sina, vad han gör. Och det blir bara så här, det är jättetröttsamt. Jag har fastnat i typ ett hamster med honom. Alltså, psykopatbrud alltså. Jag orkar inte ens pausa dig, för ni vet redan vad vi känner. Jag har gjort fel, jag kan stå fast i det med bror, alltså. Då fucking sluta vara med mig då. Så det är så här, för någonting som... Snälla. Alltså, jätte... äcklig kommentar. Ja. Snälla bror, sluta vara med mig. Vem är det som försöker kämpa? Man bara, snälla, ja, verkligen. Så här, man var glad över att ha haft en tjej som ens har stannat så här länge. Jag gör allt för henne, jag gör allt för henne. Mitt hjärta till henne och bara så bara, men sluta. Åh, gud. Fantastiskt en gång. Ja, måste härifrån. Hej då. Jag vet inte hur jag tänker. Jag menar, det är det här jag väntar på. Och nu står vi här. Va? Konstigt nog så känner jag mig liksom inte så... inte så nervös. Jag känner att så här, vi löser det här som vuxna människor liksom. Men det kommer ju inte vara en mysig vibe liksom. Utan det kommer vara stelt och det kommer kännas skitkonstigt. Men jag tänker så här, jag ska försöka göra bästa situationen. Och det löser sig. Nu ska vi gå på dejt! Kul och kul! Hey. Alltså är det någonting som gör mig riktigt mörkrädd? Jag undrar om vi kommer få se det. Okej. Ja, kanske. Vad är det då? Det är när Agnes bara, du är allting jag sökt hos en man. Och också det här, det här är det jag har väntat på. Alltså, men vad menar hon med det? Jag vet inte. Jag förstod inte riktigt om jag skulle... Jag vet inte vad hon menar, det här är det jag har väntat på. Jag tycker bara att det är så konstigt. Att Anna-Lisa ska komma in eller vadå? Jag vet inte. Nu måste jag hantera både Agnes och Anna-Lisa på en dejt. Uff, det kommer bli jobbigare tag och drag. Jag vill vara bra för dig. De sitter på en sån. Ja. Jag vet inte vad som händer. Tror du att produktionen sa till dem? Kan ni sitta så här? Eller tror jag vet inte. Det kanske är vad produktionen skulle filma. Men jag tycker det, alltså, gud, jag hade inte gått på den här dejten om jag sov. Jag hade bara så här, vet du vad? Jag drar hem. Ja, tack för mig. Tack för mig. Ha det bra. Ja, alltså jag hade inte utsatt mig för det där. Alltså. Det här är så kul. Bara bomba.
Kolla nu. Fucking legend. Alltså jag älskar henne. Från den här dejten, det är bara att jag vill lösa faktiskt det som är mellan oss alla tre. That's it. Det är det jag vill lösa. Mm. Oh, herregud. Hur känns det, Anna-Lisa, att du är då? För jävligt, om jag ska vara ärlig. Är det så? Ja. Jag hade hellre spenderat tid i huset än att sitta här med er. Mm. Jag känner ändå, alltså, henne. Alltså under hela den här semestern har jag ändå, alltså jag har ändå respekterat dig på ett sätt. Jag ber men på ett sätt då, när man har inte respekterat. Jag har inte respekterat för. Nej. Så jag förstår inte varför du ber om ursäkt. Nej. Varför jag ber om ursäkt, jag känner för att jag har fått det att bli utsatt utav den här upplevelsen x antal gånger, alltså, förstår du? Ja, men jag har utsatt mig själv för det också. Men så sen, behöver jag inte be om ursäkt. Men ändå så kommer du in med sån ilska mot mig. Det är så här, du ser aldrig de bra sakerna, jag ändå försöker göra det. Ja, men alltså det finns inte så mycket bra saker att säga. Nej, exakt. Jag har alltid varit det bästa som finns. Ja, du är inte det bästa i alla fall. Vilka svar på tal! Ja, det är jättetrevligt. Nej, jag vet inte ens vad jag ska. Vill du ha din drink eller ska jag ta den? Så vi kan ta något till. Åh, det är så stelt. Åh, herregud. Det här var nog den stelaste dejten jag någonsin har varit på och någonsin kommer att vara på, tror jag. Mm. Varför har han gjort det där? Jag har perfekt snubbe. Men jag har gjort allt jag kan i min makt för. Vad vill du att jag ska säga? Tack. Det handlar inte om tack, bror. Jag vill inte höra något sådär. Det bror, bara, alltså bror. Bror. Alltså, du kallar ditt ex för bror. Jag har respekterat det, alltså. Han kallar för alla. Ja, två helt olika saker på respekt Anna-Lisa, i så fall. Ja, men Anna-Lisa, om jag hade varit exakt den gamla Adde, så hade jag då... Adde, du är den gamla Adde. Herregud. Vadå? Du är den gamla Adde, du har inte förändrats ett shit. Du har låtit mig fucking kriga för dig fucking helt år. Jag sitter här, försöker respektera dig. Jag har försöker sagt till dig, jag ville gå vidare. Du kom tillbaka från Dubai och du ville dra mig tillbaka. Att sitta bredvid Anna-Lisa och Adde när de bråkar... Det blir så tydligt för mig hur svårt de har att kommunicera med varandra. Jag gav allt jag hade för dig och ändå sitter du här och är respektlös mot mig. Han och jag, vi är destruktiva för varandra och det kommer aldrig ske en förändring där. Alltså jag har insett att vi behöver bara gå separata håll och sen lämna det så. Alltså vi kommer alltid krocka i vad vi anser är. Ja, men du har ingen respekt. Mm. Det är där vi kommer fram, respekt. Du är respektlös. Oh, va? Det är så konstigt. Jätteskönt. Fuck den där padden alltså. Adde, det har nu blivit dags för dig att välja Agnes eller Anna-Lisa. Den du väljer följer med dig tillbaka. För den andra är semestern slut direkt. Jävla förnedrande! Alltså, oj. Här blir man verkligen påmind om att det är ett förnedringsprogram. Det här är så sjukt. Och det här är också ett vidrigt val för honom att ta det, fattar man ju. Ja, men där också, hade jag varit brud, alltså jag hade bara, hejdå. Hej då. Tack för mig, tack, ge mig mina pengar. Tack för allt. Alltså jag hade, wow. Nej. Dags för att välja. So dramatic. Vi bara ligger och sover. Vi är helt slut. Länge. Det är så bra. Jag vet att Agnes är väldigt lugn och sånt. Ja, man ser det. Hon kan förklara och sånt. Och sen om det blir hets, då går hon ju hårt på det liksom. Åh gud, gummi. Det ska bli jävligt intressant. Det kommer nog vara liksom Beach historiens mest intressanta dejt. Åh gud. På den här dejten hade jag velat vara en fluga i taket och bara liksom kolla vad som händer där. Eller jag vet inte som jag ville. Good luck! Adde, det var nu blivit dags för dig. Så dramatiskt. Den du väljer för mig. Jag snackar för redigering. Ja. De har steppat upp gamet. Ja. Abbo. Varför är alla slut? Vad är det som händer med alla snubbar där inne? Abbo. Jag kände verkligen att jag måste ta rätt beslut så att jag, oavsett vilket beslut jag tar, så kommer jag såra den andra personen. Var det här? Hela tiden? Mm. Ja. Gud, jag bara... Det är nog mina tuffaste val jag ens har fått göra i mitt liv och jag känner att, ja,
det är tufft. Det är tufft. Nej, alltså jag tänker så här, alltså du vet, alltså du har varit här en dag och det har ändå varit väldigt kass. Sen Agnes har varit den som ändå stöttat mig under hela den här semestern. Jag har ändå haft fett kul med henne. Och alltså, ja. Det var ett ganska självklart val att han skulle välja Agnes. För att vi är ovänner just nu i huset. Så att det fanns ingen anledning för mig att stanna. Nej, men jag vill också. Det här är typ sorgligt. Ja, alltså wow. Va? Alltså grejen är, man fattar ju, alltså så även om hon, alltså exactly. FIFA, alltså tänk er själva. Alltså nej. Alltså så här, han säger ju så här också, så som han säger också bara, hon har funnits väldigt mycket för mig på den här semestern. Man bara, vad fan har du? Alltså grejen är, alltså tänk så mycket som de har delat. Så jag tror att hon vill inte bli vald, men fattar hon blir bortvald i den, till den som gör det ont att se det. Och just hela den här grejen med såhär, jag fattar också typ, alltså jag fattar inte allt, det kan jag absolut inte säga. Men typ så här, Agnes har ändå varit där från start. Ja, man förstår, ändå, man gör det. Men ändå. Just det där typ så här, när man säger det så här, mitt hjärta tillhör någon annan. När hon kommer in så kommer jag så här, att inte då välja henne som man liksom bevisar att man ger allt. Där tycker jag det är lite dubbelmoral. För jag menar, om det verkligen hade känts så att, okej, mitt hjärta tillhör den där personen. Kanske fan hon ska avsluta den här semestern med mig. Vem fan är Agnes? Så hade alltså, men det är säkert det som känns att här har han gjort ett, han gör ju ett konkret beslut här, även om det är TV så gör han ju ett val. Ja, exakt. Och bara den att bli bortval från Anna-Lisas sida. Wow. Hon tar det bra så, men jag fattar ju varför hon blir ledsen. Såklart. Men du vet, när man ändå blir så här, nu blir jag bortvald, det var typ det. Men så här, att lämna huset känns inte jobbigt i sig liksom. Såklart. Det är jättefitt för henne. Det är inte kul för henne. Det är inte kul att synas på det här sättet. Det är inte kul att bli valt på ett sånt sätt. Men det är klart som fan att jag är glad över det. Jag är det. Är det någon att prata med henne bara? Okay? Nej. Det är det svåraste jag behövt göra. Jag ber verkligen om ursäkt att jag visar. Jag lovar att jag verkligen kommer med min instinkt. Alltså, jag ändå mitt bästa för att respektera det. Det leder till att jag kanske kommer såra dig. Så det gör väl lite hopp jag vill göra. Vadå? Jag är jätteglad. Jag kommer inte kunna ha det i mitt liv. Alltså, jag blir så klar. Jag vill aldrig mer se det. Jag kan inte ha det i mitt liv. Det bara är så. Det går inte att reparera saker som brister hela tiden. Till slut så ledsnar man på det bara. Och jag hoppas han verkligen förstår att det är verkligen så här klart nu. Jag vill inte att du krigar mer. Jag är bara jätteklar. Det känns tufft att avsluta den, Anissa. Det känns bara att det här avslutet, jag tror inte det skulle vara ett avslut. Jag tror verkligen det skulle vara alltså, Lina, Sara, jag har, hur kunde han, alltså hur kan han säga så? Nej. Jag trodde det här skulle vara början på någonting. Men hur kan man tro att det här är en början på någonting? Han bara, jag trodde det här skulle vara ett avslut. Jag trodde det här skulle vara en början på någonting. Hur kan man tro att det här är en början på någonting? När du redan startat, du har ju startat en ny relation med en annan tjej. Alltså, hur är det här en början på någonting? Jag kommer aldrig förstå det. Jag har så svårt att förstå det. Men grejen är också där man också, alltså, de har ändå sagt det här varje säsong nu länge. Men jag hoppas verkligen att Anna-Lisa verkligen är klar. Och att han också på den delen. Ja. Men att det verkligen blir så, du vet. För de båda förtjänar det, annat, ja, de alltså. Ska verkligen leva på olika separata håll. Definitivt. Verkligen. Jag känner bara att allt känns bara fucked up. Jag förstår att det här absolut inte är ett kul val. Det är det aldrig någonsin. Det känns ju som att hon trycker fram ett avslut här. Hon försöker göra det så tydligt för dig som det bara går. Jag vet att det här var bland det jobbigaste beslutet jag hade någonsin har tagit, tror jag. Okej, kommer vi gå då? Okej. Agnes verkar vara en jättefin tjej, verkligen. Hon verkar ha huvudet på skaft och hon verkar liksom snäll och godhjärtad.
Så jag hoppas att det liksom bara sköter sig och håller sig till henne och att de ändå kan påbörja något i Stockholm. Liksom. Vad hände där? Du har ändå varit hängt lite, Magnus. Vad jag har hört så träffades som väl lite. Ja, nej, men det var väl så lite hemma. Mm. Men sen så rann det också ur samman. Jag förstår. Du fick en psykos när vi såg det. Men jag förstår inte riktigt. Typ såhär, okej. Okay. Jag förstår inte riktigt. Nej, okej. Vad sa ju Anna-Lisa? Ni skojar. Skojar ni? Nej. Va? Va? Alltså vad har hänt? Alltså vad har hänt? Han fick ett val. Va? Skojar du med mig? Nej, jag skojar inte alls. Alltså fy fan att få, alltså vad fan. Men jag har ändå varit med Agnes här inne och hon har ändå stöttat mig och vi har pratat och du har hjälpt mig mycket och visat vem jag är. Just, Sara är helt sjukt fett liksom. Det är ju ni. Hon blir borta alltså. Ja, det behöver jag. Du har ju sagt hela tiden ditt hjärta till någon annan och sen skickar du hem det hjärtat. Ja, men det är, jag måste ändå respektera henne. Det är mitt fel att jag kom i den här situationen, förstår du? Det är inte Agnes fel eller någon annan. Nej, jag är absolut inte Agnes fel. Men då har du ju, då lägger inte ditt hjärta hos henne, för då har du inte skickat hem henne. Exakt. Ja. Alltså det här, det är bara det klaraste tecknet. Okej, man blir lite bortvald. Det går, alltså förstår du? Det är över liksom. Det är också så att jag vet inte ens om Adde förstår det. Det är ju det. Det är ju avslutligt. Alltså jag... Och han fattar ju inte det. Han bara, jag trodde att det här skulle vara början på någonting nytt. Mm. Han, va? Mm. Va? Mm. Jag upplever det också på ett sätt som ett avslut. Liksom. Och det är ju därför som det gjorde så jävla ont. Men det är bara liksom... Ni kan ju inte snacka med varandra. Det kunde ni inte här och nu heller. Ni började bråka på en gång liksom. Det är svårt för mig, för jag har ändå krigat för... Alla i sig ett helt fucking år, alltså, som fucking vänner. Vad menar han med det? Och det är svårt för mig att bara släppa taget. Jag tror han menar att han har väl försökt kriga för att visa att han ska bli någon bättre version av sig själv. Och så går han in i ett program. Ja, och så blir det ju exakt så som han har gjort innan. Och så, alltså förstå. Så att jag vet inte riktigt så här, vilket plan de har stått på. Det känns inte som att någon riktigt fattar det någonsin. Alla fattar på att det är någonting, ja. Men inte riktigt vad. Vad tycker ni? Kommentera jättegärna vad ni tycker. Jag är ju typ bara rädd om vidare. Han vill hålla kvar vid någonting hela tiden. Jo, men jag älskar dig. Det känns som att för varje dag som har gått så visar jag mindre intresse. Älskar dig. Men det är hon som förlorar på mig. Förstår du? Shit, jag vill inte ha det där. Men han vet att jag inte kär i honom. Du har gjort det som du har velat. Du har följt ditt hjärta. Jag är en jävligt djup människa. Men jag har aldrig träffat någon som jag kan prata med på det sättet som jag kan med dig. Jag har aldrig träffat en man som är som dig. Det är precis så som en man ska vara. Va? Ville jag att semestern skulle avsluta annorlunda. Med Anna-Lisa bredvid mig. Men jag känner verkligen att jag... Alltså förstår du, Jasmin? Att hon sitter och pussar han. Och liksom verkligen aldrig träffar någon som han som dig. Du har alltid börjat så. Han bara, jag har hoppats på att jag satt med Anna-Lisa. Det är inte bara vi två som ska ha mot sams. Jag vill ta det på det sena. Jag vill se vad som händer. Ja. Just nu så känns allting jättebra. Det är bara fel tidpunkt i hans liv. Det här har ändå gett mig hopp om att det finns män som faktiskt har alla de här egenskaperna som jag söker. Och är det han? Det får vi se när vi kommer hem. Jag vill inte liksom fucka det till. Jag har allting med att titta på i avsnittet. Vi får ju som sagt bara se halva, fast det är final tyvärr. Men vi vill fortfarande som sagt veta vad ni tycker. Ni kanske tycker vi har jättehårda åsikter om det här, men jag tror att vi kan ha det. För att vi har sett det här nu så himla många gånger. Exakt. Och därför börjar vissa ord och handlingar bli lite tröttsamma. Väldigt tröttsamma. Ja. Men nu har det blivit dags för mitt favoritmoment. Burn or get burned! Jag har ett straff på agendan idag som lyder så här. Om Diana inte besvarar på någon av mina frågor, då måste hon lägga upp en Instagram story. Där det står jag och vem har gjort slut.
vänta nu, så att alla andra brukar få svara eller svälj, ja. Och jag får, nej jag har ju slut med Ben, ja. Vem vill du avskeda i influencervärlden? Alltså jag kommer ju säga den jag alltid har sagt när jag får den här frågan, ja. Det är ju Paulina Danielsson, ja. Okej, då kör vi fråga nummer 2. Vad är det bästa du har fått betalt för? Vi vill höra siffror. Alltså det bästa, det var väl Ex on the Beach. Mm. Ja. Vill du höra siffror? 80 000. Okej, fråga nummer 3. Har du någonsin ångrat ett samarbete du har gjort, i så fall vilket? Det var med DM Retro, ja. När jag fick hem plaggen så var det lite så här. Summorna var kanske inte rasslig kvalitet. Ja, det var lite rasslig kvalitet, ja. Så minuspoäng till DM Retro. Ja, men faktiskt. Och ja, det ångrar jag, ja. Mm. Läs upp ditt senaste sms till Ben. Jag skrev, stänger de 20 så är det ju ingen idé idag. Detta är din och Bens favoritställning. Alltså, vi gillar ju doggy liksom. Okej, okay. Det är mysigt. Alltså vi gillar doggy när du vet, är, du vet. Ja. Så, och sen är det så himla mysigt när man är kär och man bara älskar, du vet. Alltså hon är så en jävla tönt alltså. Tack till er världens bästa tittare, fast vi blev begränsade. Hoppas verkligen ni har tyckt om att titta på Jas reagera. Och om ni gjorde det så vill jag gärna göra en video med en tumme upp. Jag älskar er. Jag vet. Snart jag och Diana med igen. Eller?